Ska vi se här, chockade ni blir av den här. Sverige utfärdade flest nya medborgarskap 2021. Det var inget annat EU-land som utfärdade fler medborgarskap i förhållande till sin befolkningsstorlek 2021 än Sverige då. Och samtidigt så når hela EU den högsta nivån. Och Sverige är då i topp med 860 nya medborgarskap per 100 000 invånare. Oj. Precis, och det är alltså fyra gånger, eller mer än fyra gånger så många som snittet i Europa. Så att de som hävdar att migrationen till Sverige liksom inte, ja, den stannade 2015 eller 2016, de är helt ute och simmar. Alltså det är en fortsatt enorm inströmning till Sverige, både med uppehållstillstånd och nästa steg är ju då medborgarskap. Det är en enorm inflöde av människor. Och man kan ju också resonera lite grann kring varifrån de kommer. Mm. Och då visar ju Eurostat att 10% är från Marocko och 10% från Syrien. Det här ser vi mycket. De här 861 då, den gula stapeln för Sverige. Och den lite mörkare blå i mitten där, det är ju snittet då, där det är 185 per 100 000 invånare ska man säga också, så man tar den statistiska. Ja, jag tycker det är intressant där på den där bilden också, att man ser att om vi tar upp den igen, att Danmark som vi brukar prata om, om man jämför våra staplar där, Danmark är ju någonstans där den är väldigt kort, och så har vi Sverige. Så att återigen, så våra grannländer Ligger mycket, mycket lägre. Och Tyskland då, som ju hade ett stort inflöde 2015, de ligger på 156. Ja, men man delar ut medborgarskap i Sverige som att det är julklappar. Ja, men här får du, oavsett om du har varit duktig in det året. För vi har ju hört om fall där någon satt i häktet och under tiden personen var i häktet så fick de medborgarskap. Alltså man delar ut som det är julklappar. Ja, men vi hade ju han på Delta Gym som blev åtalad för mordet där, häktad. Mm. Han blev ju misstänkt för mordet, eller gripen i sin frånvaro, för att han flydde utomlands. Under tiden han var på flykt för mord utomlands så fick han svenskt medborgarskap. Men vi ska komma ihåg, det här är alltså under Socialdemokraternas tid. Va? Vi får se nu här om den här nya regeringen verkligen fullföljer det man lovat. Det vill säga att man ska skärpa reglerna och så vidare. Mm. Det blir väldigt intressant att se vad siffrorna nu. Nu är det ju här 2021. Ja. Eurostat ligger ju ganska långt efter. Ja. Och 2022 kommer förmodligen att se lika illa ut. Ja. Det var ju med sosseregler som gällde då. Mm. Men 2023 nu, hur regeringen gör nu kommer vi att kunna se senare. Men då måste ju regeringen agera nu. Ja. Den här regeringen vi har i Sverige. Och det är ju inte alltid signalerna är så tydliga att de gör det. Kan man säga att det var Socialdemokraternas valarbete 2021 för att få ge sina väljare medborgarskap och möjlighet att rösta? Men jag tycker det är, i tidavtalet så är det ju nu att det ska vara EUs miniminivå. Det är asylgrejen. Men också man pratar ju väldigt, väldigt skarpt om färre medborgarskap, om man inte ska dela ut dem som liksom cornflakes-paket eller vad man brukar prata om. Hur mycket tror du att man kan liksom dra ner den här stapeln, Dick, på bara ett år? Ja, alltså, problemet är ju också att det här måste ju ske, eller problemet är det ju inte, men det ska ske rättssäkert och i lagstiftningen måste vara på plats först och sen tillämpar man reglerna. Och här finns det ju då bekymmer, och det har ju faktiskt Gunnar Strömmer som är justitieminister själv varit utredare för, det vill säga att riva upp medborgarskap. Mm. Och han konstaterar där att det måste till en grundlagsändring för att kunna riva upp medborgarskap, även om de är utfärdade på uppenbart vilseledande uppgifter, så kan man tolka grundlagen så att även om man har lurat till sig ett medborgarskap så kan man inte dra tillbaks det. Så att lagstiftningen är ju rigid här, så att säga, så att det krävs väldigt mycket energi, engagemang och vilja att ändra, för att det ska ändras. Och det är det som är frågan om regeringen har. Mm. Om de har viljan, eller om det bara är munläder för att vara Sverigedemokraterna till lags i ord. Ja. Men sen strunta i att göra någonting i praktiken. Mm. Va? Och där ska de inte komma undan, utan här måste regelförändringarna införas. Men vissa regeländringar så att säga kräver grundlagsändringar, och då kommer ju inget att ske den här valperioden, för då ska det vara val med två beslut i riksdagen med val emellan. Mm. Och då tar det tid.
Ja, ja, vi får se om vi säger Liberalerna kommer helt plötsligt vakna till och gå emot det här med, precis som de andra politiska förslag. Ja, det ska bli spännande att se. Man hoppas ju att det sker någonting, för att man är ju trött på att hela tiden läsa om att Sverige är på topplistan och så bara, ska det vara bra? Och så bara, nej, nya medborgarskap eller skjutningar eller precis, explosioner. Men det är viktigt här att vi får statistiska verktyg, för att det är ju så, vi har sett inom kriminologin till exempel, att när vänstermänniskor får greppet om en vetenskap, då kan de vilseleda och stöka till begreppen, till exempel det här med anmälningsbenägenhet, och så bortförklarar man allt med det. Men där har ju yngre och mera högenriktade kriminologer då tagit fram en viktning där man inte tar snatteri har en pinne och mord en pinne i att bedöma hur mycket kriminalitet som finns i landet, utan man sätter straffvärde på dem. Och då är stapeln sån. Precis det vi känner att det här är ju rimligt. Kriminaliteten ökar. Därför att då ger man högre värde till mord än till snatteri, vilket är rimligt. Och det här måste ske på många olika statistiska verktyg, för att vi måste ha det mot vänstern, för vänster kommer att blurra till allting och allting, det finns inte, vi vet inte, det finns ingen kunskap om detta. Det är ju deras sätt att fortsätta den här migrationspolitiken. Så här måste högersidan bli mycket bättre på att ta fram statistik, för det är då man kan se om till exempel regeringen gör det den ska göra, eller om den bara pratar om det och sen skiter i att göra något. Va? Vi får helt enkelt hålla koll nu på regeringen att det blir mindre. Men i alla fall, och då ska vi komma ihåg återigen att det här är ju siffror från 2021 när det var sosse-styre, så var Sverige topp. Så får vi se hur det blir. Ja, det lär väl komma siffror om 2 år med 2023. Ja.